Jag har ingen fokusgrupp alls om iPad. iPaden är rätt så användarvänlig. Till och med smågrabben och himman klarar ut det på 5 minuter. Till början var det lite... vad ska vi ha en iPad till? Men till och med vår gamla arbetsledare som är 63, han har köpt en egen, han har åkt skidor. Han tycker att han ser välja möjligheter att använda iPad. Och de unga arbetsledarna har ju den som en damväska, de svingar upp när frågan kommer. Så det är härligt att se när de svingar upp den ute på arbetsplatsen. Har de fått väck detta? Kostnaden för en iPad är cirka 4 500 kronor. Det är cirka vad en Hilti-maskin kostar till gubbarna där ute. Och 4 500 kronor tjänar vi in på 5-10 frågeställningar ute på arbetsplatsen. Så man slipper springa upp kontoret och skaffa information. Under tiden vi springer upp och ska skaffa information så står gubbarna där ute och klär sig i huvudet och undrar hur det skulle vara. Man får ett besked direkt när man är där ute och arbetet fortgår. Skjutshållningen tar inte längre tid. Du slipper redigera, renskriva i datorn. Alltså, enkeltvis gör det fortare. Och du får ut klockren information med bilder och var du är. Det blir en naturlig del i jobbet när man går där ute att man kan egenkontrollera, dokumentera under tiden man är där ute. Man slipper springa in och hämta olika dokument och fylla i. Allt blir gjort på en och samma gång. Det är jättebra att ha för dolda installationer. Man kan gå tillbaka under längre tid och se tidsfrekvens på fotografier. Som är då lokaliserade var det är någonstans på ritningen. Och lätt för då sakkunniga gå och kolla. Man kan i tidigt skede slå igen väggar och sånt där. Våga prova, det här är enormt mycket att vinna i både tid och engagemang och kvalitet. Papper och penna kommer fortfarande att finnas kvar. Vi ska ta det bästa och det bästa och vi ska ändå fortsätta med det vi gör. Och ta det vi tycker och känner att fan, detta är bra och detta är effektivt. Men vi kommer inte ta bort det gamla sättet att arbeta utan vi ska bara göra det mer effektivt. Ska vi vara med i framkant så måste vi ta till oss den nya teknologin och tjäna tid. Tid är viktigt på bygget.